Hej på er! Hej alla! Som ni vet så spelar Jocke en del NHL 17 på PS4 och han har utmanat mig idag, eller jag har utmanat dig för att du skryter om att jag kan ta dig med en hand när vi kör det här, Jonna. Vilket jag inte tror, så att vi har utmanat varandra nu och vi har även straff ifall du inte klarar det här. Ja, jag får inte raka mitt skägg för en julafton om jag inte kan vinna med henne med en hand, och jag vet inte ens om det är möjligt att spela med en hand faktiskt. Jag vet inte ens om det är möjligt. Nej. Men Jonna ska ju självklart ha någonting att förlora också, så hon får inte raka benen förrän på julafton om du förlorar. För du, jag vet att du får håriga ben och gnäller du så in i helvete. Ni ser ju ut som en varulv igen. Ja, det går väldigt fort. Mitt hår växer väldigt fort, så att, ja, jag får. Och du har en tränare här, en coach, Affe. Lilla Affe. Och jag har coach Batman i mitt lag. Men det känns som att Affe bara kommer jaga pucken. Ja, det känns som att han inte kommer sitta still och kommer gå härifrån och skita i hur det går för dig faktiskt. Ja, men ska vi köra igång och välja lag eller? Det gör vi. Då kör vi. Ja, vilket lag ska det vara? Jag ska vara hemma i alla fall, ska jag men i alla fall få vara. Jaha, är det hemma? Ja, du då kommer du vinna. Varför skulle jag vinna för att jag är hemma? Alla hemmalag vinner. Ja, okej, okay, då väljer du hemma så du inte kan komma med dina dåliga ursäkter sen. Ja, fast jag vill inte vara det här laget. Nej, men då trycker jag på kryss för ja, du välja okay, lag. Där, nu får du välja. Mm. Jag ska välja. Men det är inga svenska lag. Vad i helvete har hänt med Florida Panthers? Jag vill nog vara den här killen med massa fjädrar i håret. Ja, men det är ju ett lag. Det är, ja, bara, det är ju bara deras logotyp. Det blir ju inte en indian med fjädrar. Men vänta, jag vet inte. Okej, vi får kolla lite. Nej, men nu får du vara där. Nej, vänta, jag vet att det finns några hajar. Inte. Ja, det finns hajar. Ja. Sharks. Mm, de vill jag vara. Vill du vara sharks? Ja, då får du gå och leta efter sharks då. Där. Nej, det är inte de va? Nej. Nej, det där var en späckhuggare. Späckhuggare. Nu kommer. Vad valde du för? Där har du dina hajar. Ja. Jag valde Edmonton. Mm. Oilers heter de, men jag vet inte vad det betyder faktiskt. Alltså jag tror inte ens det går att spela. Ska jag sitta så då? Ja, du får sätta dig på handen tror jag. Annars tror jag att den kommer krypa fram hela tiden. Jag sätter mig på handen och så spelar. Det här kommer inte gå alltså. Ja, det är du själv som sa det. Fuck alltså. Det är alltså din målvakt Martin Jones heter han. Mm. Jävligt schysst kille. Min heter Cam Talbot. Ännu schysstare killar. Åh, Cam är Toel. Fy fan, dina skämt är så jävla ruttna att det finns fan inte alltså. Fy fan vad kassa okej, de här. Okej, okej, alltså. Nu ska jag ta bollen. Ja, vänta. Ja. Hur skjuter man då? Skaka hand på att det här är en deal då. Ja, men jag vet inte ens hur man kör. Men där får jag lära mig då. Ja, där får du faktiskt lära dig. Mm. Kom igen nu, hajar. Okej, pucken släpps och den går, go, go. Men jag vet inte om man kör. What vem är jag fuck? Då? Det byter man gubbe. Nej, det här kommer inte gå alltså. Men jag vet inte ens om man byter gubbe. Nej, jag du har ändå två händer. Var glad för det. Men du tar ju pucken ifrån mig. Ja, än så länge. Men shit! Och nu är det nära. Nu, nej, nej, nej! Oh shit, vad nära. Nu, du får inte raka benen nu. Nu har jag flow. Ja, men jag skjuter ju bara till dig hela tiden. Oh shit, vad kaxig du kommer bli när du gör mål. Jag vet hur du är. Ja, jag vet hur du är alltså. Jag är så jävla koncentrerad. Du blir så dryg när det går bra för dig. Ja, du är dryg. Åh, stolpe fan! Jag har faktiskt inte fuskat minsta lilla. Jag har faktiskt bara använt en arm. Passa. Vart är jag mål? Ska jag behöva göra mål nu? Där uppe. Fyrkant. Nu sa du sa där uppe och då tog jag trekant. Ja, men du åkte ju förbi målet innan du sköt. Du kan ju inte göra mål bakifrån typ. Nej, men det var ju för att du inte svarade. Ja, men jag ska ju inte för fan inte vara någon jävla. Du var ju Affe som är din coach. Vi har fråga honom. Han är ju tuggat en massa möbler. Han var inte så bra coach. Och nu åker in i sol. Nu åker in i sol. Lägg av då. Sluta. Jag trodde jag gjorde självmål. Men Jocke, du får ju inte göra mål. Jag har ju inte gjort det än. Nej, men du är på väg. Ja, då är det klart jag försöker. Jag vill inte ha något jävla jultomteskägg. Oh, nu har ju du, nu har jag plockat nu ut min målvakt. Vart tog min målvakt vägen? Vart tog min målvakt vägen? Han blir säkert utvisad. En målvakt kan inte bli utvisad, Jonna. Jag har ju råkat trycka på någon jävla knapp här som har tagit ut min målvakt. Du har flygande målvakt. Nej, nej. Öppet mål, öppet mål! Är det här jämnt på något jävla sätt eller? Ja, vad glad du är. Du gjorde mål när ingen stod i målet. Ja. Grattis. Ja, vad duktig du är som tar ut din målvakt. Grattis. Jag råkar trycka på någon knapp. Jag inte vet vad det är för knapp. Precis, och jag vet inte vilka någon knappar det är.
Och då gjorde jag mål istället. Mikkel Böttger, far åt helvete Mikkel Böttger. Vissa har tur, andra har otur. Och du är den som har otur. Okej. Ja, jag ska inte ta ut målvakten mer i alla fall. För han var ju schysst ju. Ja, han är jävligt schysst om han står i målet där han ska. Han är inte så jävla skön om han sticker iväg. Och jag har haft en stolpe och sen nästan öppet mål en gång. Och det stör mig ännu mer. Men vad gör jag? Ja, det är ju periodpaus också, de måste ju vila. Men kan vi bara byta gubbarna? Ja, men det har de ju gjort förra gången, men alla blir ju trötta. Nu är ju inte hockey, vet du, som att baka kakor. Det är ju lite motion som krävs. Okej, nu kör vi då. Kom igen där, gubbar! Ja! Där satt den! Jag gjorde fucking mål, alltså. Fattar du det där? Jag målade. Ingen färg, alltså. Jag gör puck i mål. Nu är det. Den där. Med en hand, 1-1. Grattis. Hur förklarar du det där? Jag såg inte ens. Det bara hände. It just happened. Det var väl förmodligen jag som gjorde självmål i så fall. Nej, vadå du gjorde självmål? Det var ett snyggt backskott. Ditt var ett öppet målmål. Det här då? Ja, vad skulle jag kolla på att du skjuter en halv meter utanför målet? Men kan du akta på dina gubbar då? Nej, de är verkligen i vägen alltså. Ja, men nu aktar jag. Lägg av. Dryga dig för helvete inte alltså. Oj, oj, oj. Du ser ut som den där Madame Mim i Kalle Anka med rosa hår. Vad heter det? Madame Mim eller vad fan hon heter. Men vad heter serien? Kalle Anka. Kalle Anka. Ja, du ser ut som Madame Mim med rosa hår. Heter det Kalle Anka? Men käften alltså. Kalle Anka. Och nu är du så jävla dryg när du gör mål va? Men du aktar på det. Vad gör du? Eller läge för piruetter tycker du eller? Det är en hockeymatch, ingen jävla ballettuppvisning. Nu låter det precis. Och nu är det bortplockat också! Mamma tar din... Han var jäkligt röksugen när man går ut flera gånger under en match, älskling. Jag tänker inte målvakt vägen? Jag tänker inte förlora en match för att min jävla målvakt åker iväg titt som tätt. Nej, vart är han på vägen? Han deklarerar eller något. Det är ju ett mysterium det här. Jag tycker att jag har varit den bättre i matchen. Det tycker jag. Absolut. Men vi står i 3-1. Vi står i 3-1. Ja, jag tycker ändå att jag har varit... Jag tycker att jag har varit den bättre i matchen. Utan problem. Jag har haft mer skott på mål och allting. Har du inte? Jo, det har jag. Absolut att jag har. Och sen dessutom spelar jag med en arm. Fucking hakskägg till julafton, alltså en period kvar också. Wow. Gud vad det kommer klia gött. Och vart ska du nu då, snälla? Men asså, alltså, vilken jävla snubbe asså. Alltså. Vilken jävla snubbe asså. Alltså. Han är ju på väg iväg när du... Asså, alltså, vad fan, jag vet inte så. Det känns som att din målvakt mer än mig i mitt lag än ditt. Alltså, vad är du för jävla snubbe asså, alltså, på riktigt? Vem fan vill anställa dig? Han är en sån där som jobbar på ett lager och går ut och röker var 50 minuter och inte ens jobbar. Alltså, han ser att du kommer och nu vaknar du. Men vart du uppnosig va? Det luktar seger, säger han. Det luktar seger. Ja, det luktar seger för mamma, Buffen. Alltså, jag tänker inte förlora en jävla match för att min målvakt sticker iväg. Någon jävla knapp är det jag kommer emot här. Så att min målvakt åker iväg. Men jag har ingen aning om vilken det är. Så det är inte så jävla lätt. Där, ja. Nu har jag egentligen gjort 2 mål. Medan du har gjort 1 egentligen. Om man ska... Nej. Kom, Buffen. Kom, coach. Han är på min sida. Nej, han är min coach. Så han hejar ju på de som vinner. Nu är det match igen. Jo, men vi skaffar en jävla fyllemålvakt som sticker och åker ut från sitt jävla mål 3 gånger om matchen. Och så gör vi mål igen också då. När han står där. Så då är jag... Ja, fysiskt ja. Men vart fan tror du att titta på blicken på? Tror han är med överhuvudtaget i matchen? Han ser helt jävla... Han vet ju inte ens vad som händer för fan. 5-2 älskling. Du stöttar den. Ja, jag tror jag vill stötta den där fan som är förstör hela jävla vårt lag. Egentligen skulle det stå 2-2 nu, men nu står det 5-2. För att den där jävla luffaren åker ut 3 gånger de matcherna. Om du tar ut din målvakt igen så jag kan göra mål igen. Ja, det är väl bara snacka man så sticker han. Mm.
Ser jag att du har ett paket Marlboro som ligger på hyllan i omklädningsrummet, så har han ju stuckit direkt. Nu spelade ju din målvakt bra faktiskt. Han puttade bort min puck. Ja, det var väl för att han skulle göra något annat egentligen. Han skulle väl hämta en tändare som då är i byxorna i dräkten han har på sig. 10 sekunder kvar. Men nu spelar han ju bra. Det var ju ribban det där, eller? Ja, han spelar så jävligt bra. Nej. Och borta det jävla salivtröja på mig. Men baby, det är ju du som... Ja, men det är inte så jävla kul att spela med fuskare alltså. Grattis. Jag har inte fuskat, det var ju du som sa att du kunde vinna. Och nu har vi det svart. Ja, men när jag sa det så trodde jag fan inte att min målvakt skulle vara någon jävla missbrukare som var tvungen att gå ut och röka och dricka öl i omklädningsrummet. Nej. Rent teoretiskt så gjorde du väl ett mål mer än mig på målvakten också. Så egentligen så vann du väl på alla. 6-2, grattis. Mm. Ska jag göra det till några? Nej. Ja, tack för en god match. Tack. Alltså, tycker ni ärligt att jag ska behöva raka skägget för att min målvakt inte är... Raka? Alltså, du ska inte... Nej, spara skägget för att min jävla målvakt inte är som man ska i huvudet. Det är ju fan inte mitt, alltså på riktigt. Du kommer riktigt passa som jultomten. Jag kommer inte färga något jävla skägg. Vi får se hur länge jag har skägget. För det här kändes inte fair alltså, det gjorde det inte. Okej, han ger mig en utmaning. Nej, men alltså jag fick ju fan inte någon ärlig chans. Du, vadå ärlig chans? Är det en ärlig chans att köra med en hand? Nej, men han... Gud vad dålig förlorare alltså. Okej att köra med en hand. Okej att köra med en hand. Men att köra med en hand och en full målvakt som sticker iväg också, då blir det svårt. Du kunde valt ett annat lag. Ja, jag tror inte det har med laget att göra. Det har väl med att jag kommer bort någon knapp. Men det är precis. Det är för att du är så himla dålig. Käften. Så... Ja, tack så mycket för att ni kollade. Tumma gärna upp ifall ni vill ha mer utmaningar och såna här grejer. Helst inte då eftersom jag nu får spara skägget. Mm. Men om ni vill så får ni absolut göra. Men inte säkert vi kommer och göra. Och tumma upp om ni tror att Jocke kommer vara jättegul som jultomte. Mm. Ja, tack för att ni kollade. Ha det bäst. Hej då! Hej då!